2430, koordinaten ln av x är lika med 5 här, lösningen x är lika med e upphöjt till 5. Läser koordinaten ln av x är lika med 8. Okej. Jag skulle kunna titta först, ln av x är lika med 5, vad gjorde de? Gjorde de så här. De tar e till båda. Så. Och så vet ni att om ni har a är lika med e ln av a. Så just nu vår a är x. Så har vi x bara kvar. E upphöjt till 5. Det är den som de gjorde i den här. Så om vi har ln av x är lika med 8. Så får vi också den. E där. Och då får vi bara x kvar. Enligt den här regeln då. Då har vi e upphöjt till 8. Är det bara den som den här? Och visar hur du kan kontrollera lösningen. Hur kan vi visa lösningen då? Ja, det kan vi väl göra. Vi kan göra tvärtom. Till exempel x är lika med e upphöjt till 5. Kan vi göra på det här sättet. Ln av x är lika med ln av e upphöjt till 5. Och den lagen säger så här att vi kan få 5 ln av e och det här är 1. Så ln av x är lika med 5. Det här är 1 ju. Och det är samma sak som vi kan kontrollera på det också. Ja, jag kan väl göra det. Så har vi x är lika med e upphöjt till 8. Så har vi ln av x, tar vi ln till båda. Så har vi. Varför tar vi ln? Därför det är e. Jag kan inte läsa annat på annat sätt. Bara för mig. Ja, jag går med log också, men det är lite lättare med e. Då har vi ln av e upphöjt till 8. Och den här lagen igen då, som jag har sagt. Då har vi 8 ln av e och det här är 1. Så får vi bara 8 ln av x. Så gick vi tillbaka från första början. Då kan vi kontrollera på det sättet. Vad säger 2430 nu då? Jaha. Jaha. Okej. Okay. Man kan använda min räknare, säger de. Till exempel den här. E upphöjt till 5. Så shift ln upphöjt till 5 är 148 ln av den. Anser. Och det är också 5. Ja. Men jag tycker att det är mycket, mycket lättare att visa på det här sättet. Att man kan gå tillbaka genom att använda de lagarna som finns.